dansar Fridolin. Han är full utav minnenas vin. Herr Hugo svalades far och farfar en gång av den surrande bondvideorin. Men nu sover ni gamle i högtidens natt, och den hand som gnet strängarna då är nu matt, och ert liv samt er tid är en susande sång som har toner av suxant och glatt. Som målande dalkar kräver jag mina gamla yrkesbröders blygsamma rätt att måla som det faller mig in, med nyckfull pensel, blandande gycklets och allvarets bilder. Det Dalarna som lever i Karlfeldts dikt är hans barndoms och hans förfäders hembygd. Bakom det har han sett ett annat, det som tolkats av kurbitsmåleriet, folkmusiken, krönikorna. Ett landskap som kan vara antikt, hedniskt eller bibliskt. Ja, här i det gamla järnbära land, det är bröd och åker på älvens strand och malm ur gruvan bredvid. Erik Axel Karlfeldt föddes 20 juli 1864 i Tolmansgården i Karlbo by. Här fick han sitt första rotfäste. Och här är byn vid flod och mo, och här är Svalans sommarbo. Här vill min oro sova i det förgångnas ro. Här är var stendes minnesvård. I lunden kring min faders gård bor det som andats dova heliga psalmakord. Här såg han älven glittra. Genom det öppna fönstret hörde han i vakna sommarnätter Avesta fors tona som en vakande humla eller trumpen basfiol. Sin första känning med trotsig och ärorik dalatradition fick han vid stränderna kring Brumbäcks färjeläge strax bredvid Tolmansgården. Här gick sedan urminnes tid forvägen och härleden från huvudstaden upp mot övre Dalarna. Här besegrade ett dalauppbåd under ledning av Peder Svensson från Vibberboda de danska trupperna och jagade dem i älven. Karlfeldt har känt sin samhörighet med frihetskämparna. Jag tror väl knappt jag mig själv bedrar om jag håller för visst att min efterfar drog ut med Peder i Vibberboda. Och känner jag rätt en dalamans sätt, så vill jag förmoda han höll sig där skäktorna regnade tätt. Den år 1896 resta stenen är en erinran härom. Frid hängde de vänliga dalar, men stenen står hög vid Brunnbäcks älv och stolt i sin stumhet talar om kraft som i trångmål vet hjälpa sig själv. Vid 400-årsminnet talade Karlfeldt här till härads- och sockenbor med ord som hade klang av bågar. Någon gång på 1870-talet kom Arthur Hazelius, Skansens grundare, på besök i socknen. Han plockade med sig brokiga mössor, dukar och kläden från Tolmansgårdens vindsförråd. Pojken Erik fick ro honom över älven och kunde sedan stolt tala om hur rädd den vänliga doktorn varit för strömmen och vågorna. I trakterna omkring fick han, innan storindustrin ännu förändrat landskapet, se gammal gruvdrift, stångjärnshammare, hyttor och smedjor, höra vindspelet knarra vid gruvan och släggorna picka på hällarnas järn.
Han förnam en känsla av bergsfrälse i luften, i gruvornas och brukens bygd. Han blev själv rimsmed. I de många ärsor och städ där hans ord hettades och hamrades visste han alltid att det var ur hemmets gruva och på egen svedja jag bröt mitt järn och redde till mitt kol. Tolmansgården och trakten omkring var den första djupa förankringen och hemhörigheten. Den bröts plötsligt samman det år Karlfeldt som nybliven student skrivits in i Västmanland Dala nation i Uppsala. Hans far hade allt för godtroget skrivit på borgens förbindelse. Han kom på ekonomiskt obestånd och fick stå till svars inför det ting där han själv suttit som häradsdomare. Då gård och grund övergavs blev Erik andligt och socialt husvill. Dörren till barndomens paradis slogs igen. Det är bakgrunden till Löskekarlsdikterna. Jag är ryckt som en ört ur sin groningsgrund. Jag är ett irrande bloss över sjön i svarta nätter. Ett drivande blad i höstens vida rike. Ännu i den sena höstsalmen kastar skuggan över Emmausvägen från den tid. Då som en tiggare från dörr till dörr var lyckt och låst. Brytningen förstärks av den förändring av landskapsbilden som järnväg och industrialisering åstadkom. Det lilla stationssamhället Krylbo, tätt in till Tolmansgården, blev järnvägsknut. De stillsamma byarna uppfylldes av rallarlivets gny. Det blev till en annan gård Karlfeldt sökte sig. Sin mors födelsegård, Hyttbäcken i Follkärna. Den låg vid sidan om de stora stråken. Där hade bergsmans- och bondetraditioner inom den stora släkten bevarats och hållits levande sedan århundraden tillbaka. Ibland besöker jag min kusin kyrkvärden som lyckats hålla sitt vid det gamla för att av honom lära hur man åldras med humor och värdighet och i orubbligt lugn. Nuvarande ägaren Johan Andersson är väl förtrogen med släktens historia. Av att nedskriva sina iakttagelser och sina förehavanden så har jag ju möjligheter att ganska ingående följa deras levnad. Jag har här en historiebok daterad 1825. Men det finns två årtal äldre här och det är när Follkärna kyrka var byggd 1066. Och Avesta byggdes 1640 och då ödelades hyttan vid Hyttbäcken. Här har alltså varit hyttrörelse från början. Men vår äldsta kända stamfader, han var regementsskrivare och ägde tillika två gårdar i grannbyn Vicka. Men han avskilde från dessa Hyttbäcken och byggde en gård här som så senare benämndes Hyttbäckstorp. Det var första grunden till Hyttbäcken. Sedan har vi sedan 1840 antecknat dag för dag arbetets gång och väderlek och viktiga familjehändelser. Så står
Till exempel för 7 augusti 1864 antecknat. Jag och Wilhelmina till Karlbo på barndop. Det var alltså Erik Axel Karlfeldt som döptes då. Hyttbäcken, träslottet, den vänliga frändegården. Här inne läggs det brustna. Urets hammare mäter ut tiden på samma sätt som den gjort genom generationer. Månen står still som i Ajalons dal, över tidens vilande ström. Att röja här är ett styrkebad. Ja väl. Jag har känt som jag ärvt lite malm från fädernas flammande härd. Det är hemkomst till ett nu där det förflutna lever. Öppna de tunga kistor av ek som gömma bak väldiga lås den åldriga skatt som tiden gjort blek men som varar och sent förgås. Bred kläden och dukar på bord och bänk mot sjunkande skyröd kväll vill jag se de vita smyckenas blänk och brokig bonad och dräll. Där ligger den brudstass andlös och tom som burits på klappande bröst. Hur fjärran den vår då dess lin stod i blom och hur fjärran dess spånads höst. Från gårdarna i hemsocknen gjorde han släktbesök eller egna upptäcktsfärder för att fånga bygdens anda i trakterna omkring. Han kom till Hedemora, den gamla marknads- och bergsmansstaden vid älven och de fyra sjöarna. Han strövade omkring i Säter, en stad torftig och sympatisk, olik alla andra, en by upphöjd till blygsamt bergsfrälse. Genom skogen letade han sig fram till det undangömda pungmakarbo. Där diktade han ett hemvist åt sin sångmö. Min sångmö är icke av pinden, hon är av pungmakarbo. Där vandrar hon kvällsröd om kinden när dalarna skumna till ro. På Bisbergs klack invid hade vårdkasarna tänts i orostider. Här talade Karlfeldt som 40-årig till svensk ungdom i ord som kom att lysa över landet om fosterlandskärleken som den oavbrutna, jämna, drivande ström som går genom allt mannens och kvinnans nyttiga arbete hemma och ute. Han gästade Husby där kungar bott och munkar från Gudsberga kloster, om vilket han skrev sin sista stora dikt. Där bor och jungfrunas jungfru, älskad av mödrar och mör, främst i sin herres tjänst och främst i helgonens kör. I 17-årsåldern gjorde han en lång vandring till fots och såg för första gången socknarna kring Siljan. Han såg gims och djurm och klackar som vaktposter där östra och västra älvarna förenas. Han fick se Björkalen fram mot Leksands kyrkas löktorn och Tessins torn i Mora och stapeln med klockornas berömda träklang.
Han kom längre norrut där skogslandet går över i ödemark och öppnar sig mot lapparnas, renarnas och vargarnas ännu dalska land. På hemvägen mellan Rättvik och Leksand upptäckte han en liten sjö. Han fäste sig vid dess namn, Opplimen. På en ödegård vid stranden såg han en 100-årig oxel, mäktig som en ek. Han steg upp över bergsängsbackarna och i månljuset har han kanske skymtat den späda kulla som skulle bli den mest svenska Maria som vår dikt skapat. När kommer ut för ängarna vid Sjugareby. Hon är en liten kulla med mandelblommans hud. Ja, de mandelblommor, nyponblom, låg bort från väg och by. Där aldrig det dammar och vandrar. Vilka stiger har du vankat så att solen dig ej bränt? Vad har du drömt, Maria, i ditt unga bröst och känt? Att det blodige brinner som det andra. Det skiner så förunderligt ifrån ditt bara hår, och din panna är som bogiga månen. När över bergens bakar han är vit och lutade kår och lyser genom vår liga slåne. Det är till det gamla landskapet Karlfeldt söker sig. Det är uppfattat med alla sinnen. Han andas det, hör, ser det, känner dess dofter, röster, vindar och dagrar. Det sjunker in i en, blir till själ, vision, inre drama. Men både landskapet och de människor som är verksamma där är samtidigt ställda in i diktens distans. Flyttade över i väggmålningarnas, bondepraktikans, kalendariernas och Bibelns tidslöshet. Med förkärlek dröjer Karlfeldt vid de yrken som finns i Bibeln eller har nära anknytning till den. Bakom slagornas dunk i logen har han hört både Kains klubba och Johannes döparens domsord om agnarna som ska skiljas från vetet. I hösthorn talar han om kretsen kring oss som förstår att skilja som tröskaren, kärna och skal. Bakom fiskarna vid Dalälven, den blå Jordanen, och bilderna av dem har han sett apostlarna bärande mjärde, not, spö och hov. Vid slöjdarens sida har han förnummit närvaron av timmermannens son från Nasaret.
Ända sedan 1600-talet hade dalmåleriet utbildats till en säregen art av allmogekonst. I teckningen av människor, djur och hus följde man givna schabloner. I den dekorativa slingan, de geometriska mönstren, återgivningen av blommor och träd hade bilderna ofta en djärv färgglad friskhet. Jag målar en ros och lilja där hos. En ingen tror, en ingenstans gror. Och blott till mitt hjärtas nöje jag slingor och kransar snor. Se min kurbits, dess resning och snits. Allt högre den gror, blir kunglig och stor. Innehållet var bibliska händelser utspelade i hemsocknen. Jerusalems tempel framställdes som församlingskyrkan. Paradiset som trädgårdstäppan i Leksand eller Rättvik. Höga rådet som tingsnämnden där hemma. När Karlfeldt skrev sina dalmålningar på rim slöt han upp i det långa ledet av allmogeartister. Han identifierade sig både med deras spontana målarglädje och deras innerliga religiositet. Han lyfte deras konst långt utöver provinsgränserna. Genom Karlfeldts dikt klingar danslåt, vallåt och koral, visa och psalm. Och många instrument. Luta, giga, skalmeja, positiv, säckpipa, basun. Det som han mest gjort till sina egna är fiolen, bock eller tjurhornet och orgen. Om fiolspelet, sådan som det levde hos bygdens mästare, skrev han. Att ett folks innersta vart honom uppenbarat genom det. Och om sig själv. En fiol jag är, med alla världens visor i min låda. Till en prisblåsning på bockhorn på Gesundaberget som Anders Zorn inbjudit till skrev Karlfeldt i en hornlåt. Finns i Dalarnas herrbrenn ett bockhorn som har kvar sina läten från förr. Var är getherdens vårliga lockhorn som slog eko mot follornas dörr? Och i hösthorn. Du buktiga horn som har strövat så vitt på tjurpannan fäst och kring vallerskans hals. Jag prövar att väcka den klang som du spritt på villande vägar vid höstvädrens vals. Dess trotsiga ton är tvingad till andakt. Den har blivit en stämma i ett instrument med mäktigare och vidare register. Den orgel vars toner fyller inte bara tempelrummet utan hela dalalandskapet. Naket och öppet under allhelgonadagens svarta sky och Vintergatans vallsegel av flammande flor. Du höga orgverk, jag är en man i din menighet. Som samlar din mångfald så gott jag kan till enighet. Sången som föds och dör
lyfts in i evinnerliga orgelekars värld. Karlfeldtsdikten kunde nå samma lyftning som den stora Wallinsalmen. Den hade samtidigt ett efterhand allt djupare rotfäste i hemtraktens jord. Inte minst sedan diktaren själv blivit bofast i Ollasgården i Sjugare by vid Opplimen. Den fick det nya namnet Sångsgården. I gammelstugan inredde Karlfeldt sin diktarverkstad. Han levde in i sin dikts vidsträckta rike och i den avgränsade bygemenskapen. Var inte längre halvt hemhörig, halvt främling. Han var hemmansägare och trädgårdsskötare. Trädgården är mina somrars fröjd och mina vintrars oro. Mycket har jag mot förväntan fått att trivas i dessa soliga backar. Ehuru jag också blivit upplyst om att man ej ska begära det orimliga. I höst och vinternätter, då den svåra nordvästen från Siljan svingar sig över åsen och rumsterar i Opplimens dal, kan jag vakna med samma leende trygghetskänsla som jag erfor då jag som barn väcktes av nattliga oväder kring min faders och min moders gård. Den gamla oxeln knarrar sakta som av välbehag. Han är som alla av sitt släkte en god stormtrotsare. De båda flöjlarna, Beolus och Bellona, gny i vaksam tjänsten i. Då sänder jag ett tack i stormen till de goda makter i vilkas hand jag är. Och jag gör det med andakten hos en löskerkar som om sidor kommit i häng och lä med det.